Hallå så man, så välkomna tillbaka till en ny Fatal-episod. Det är då episod 5, vilket betyder att det är det sista avsnittet innan vi går in i slutspel. Och idag ska vi då uppgradera det sista lilla av laget. Förhoppningsvis kan vi få en bra episod så vi kan göra laget så bra som möjligt såklart. Förra avsnittet gick faktiskt väldigt bra, vi fick en budget på 215 000 coins tror jag det var. Och paret som vann var då par 2. Och så här ser nu laget ut med de två nya spelarna i laget. Det var ju då Team Medicisen Özja Cup som var med i båda paren. Och också Team Medicisen Kjär som ser riktigt bra ut. Det har vi alltså två guldmittbackar, vilket är bra. 89 defending, 86 fysikal och så bra work rate, han är stor. Härligt, och Özja Cup ser ju såklart väldigt bra ut också. Bra stats allround, ganska bra defending faktiskt också, vilket är nice. Fullstad skill moves, härligt. Så laget ser riktigt bra ut nu faktiskt. Och de två spelarna vi har kvar är då Dong såklart, som är kvar ända till slutet, och vår högerback. Så de ska försöka uppgradera den avsnittet. Dong har varit riktigt bra den här serien faktiskt. 4 mål och 2 assist från den centrala CM-positionen är faktiskt väldigt bra. Han är väldigt bra defensivt, stor och stark, bra work rate. Vi ska då gå in i första matchen för det här avsnittet nu. Och förhoppningsvis kan vi få en bra budget här i episoden. Det hade varit bra om vi får två riktigt bra spelare här de sista två positionerna. Så ja, vi går in i match nummer 1. Let's go! Vi har då vår första motståndare, 100 kem såklart. Ett BPL-lag, helt okej lag faktiskt. Några dåliga spelare, Johnny Evans på mittback är väl sådär kanske. Men Eriksen, Bolassi, liksom, det är bra spelare ändå. Men vårt lag är väldigt mycket bättre, så det här borde vara lätt, men man vet ju aldrig. Bra, Özja Cup. Så ett hål du får löpa. Där ja. Jag har ett hål på bollen. Spela, det är Özja Cup på debuten, snälla! Om man skjuter den med vänster så är det mål. Bra spelat. Det är Özja Cup, snälla. Åh, vilken räddning! Ja, han har nu snarare ju. Så ja, skjut. Åh, vem har han i mål? Okej, vi har paus, ganska knackig start faktiskt. Jag har haft några målchanser, men det har han också. Ja, jag skulle kunna leda, men jag skulle också kunna ligga under. Så ja, förhoppningsvis går det bättre än det här läget nu. Men Yilmaz har den. Vad är, gör mål? Det är Dong! Det är Dong som gör det, väldigt viktigt. 15k. Oh, vad skönt att ta ledningen nu. Och det är klart det är Dong som gör mål också. Ja, här har vi 2. Det är viktigt med 2 mål har det varit. Så ja. Gör mål i 2. Alltså mål, vem har han i mål? Han är grym. Ja, ett hål, snälla. Yes, där har vi 2-0. Vi har 35k. Och ett hål får göra mål också, härligt. Nu känns det mycket säkrare, 2-0 ledning. Och ja, förhoppningsvis kan det bli ännu mer. Yilmaz, målvakten är ute. Özja Cup, snälla. Yes, 3-0, jag vet inte vad han gjorde med målvakten. Men vi har alltså 50k nu på den här matchen. Helt okej, men om det ska vara de bästa uppgraderingarna vi kan få så behöver vi nog lite mer. Så, men första matchen är helt okej med 50k. Kan bli mer dock. Ja, i 2. Chippa målvakten. Går han in? Jajamän, vilket mål har vi 2? Vi är på 70k från den här matchen, vilket är mycket bättre. Vi tog ju sitt andra mål för matchen och ja, det ser bra ut. Jag tror det är hans andra sånt här chipmål i serien och ja, han verkar vara bra på dem. Nej. Nej, du skojar att jag släpper in ett mål. Det är hans första riktiga mål på hans andra halvlek och så blir det mål. Jag vet inte vad jag gör med Kjär där. 55k är vi nere på. Ja, där är matchen slut. Vinner med 4-1. Det borde varit 4-0. Jag vet inte vad jag gjorde där i slutet. Men jag tror det är 55k från den här matchen. I Tomo med andra matchen gjorde ju 2 mål i detta avsnittet. Och Özja Cup gjorde också mål. Och också Dong såklart. Så ja, 55k från den här matchen. Vilket är helt okej. Vi måste vinna också andra matchen om vi ska ha råd med att göra de bästa uppgraderna vi kan göra. För högerback och mittfältare. Så ja, förhoppningsvis kan vi vinna den också. Vi går inte den direkt. Vi har äntligen hittat en andra motståndare. Det har tagit hur lång tid som helst. Och... nej! Det är nog det bästa laget vi har mött hittills i serien. Han har Futis Konoplyanka som betyder att han har vunnit en turnering. Så han borde vara helt okej. Den här killen har också ett väldigt bra lag annars. Med Gareth Bale och så vidare. Det här kommer bli riktigt tufft. Det är riktigt laggigt också. Så... nej, det känns inte bra. Bra spelat. I... yes! Fy fan vad det laggar! Och vi ligger 15k plus. Ja, lagget. Förhoppningsvis kan han rage-skitta nu bara för att lagga så mycket och jag är i ledningen. Riktigt tur faktiskt. Det har inte hänt så mycket. Man har inte kunnat spela egentligen, men... ja. 15k.
Oh my god, snälla Diego. Åh, oh, det är ett bra läge. Åh, oh, jag mål. Nej, vad håller ni på med? Nej, det där borde vara 2-0 alltså. Spela bollen. Nej men ni. Ja. Hur kan inte det vara mål? Jag fattar inte. Spela in den. Eto. Det måste vara mål. Jag har haft 3 sådana lägen nu med öppet mål. Oh my god. Oh my god. Okej, okay, han förtjänar inte det målet så jag är nöjd. Men nu har han mål istället säkert. Okej, okay, det är paus och den här matchen är riktigt laggig. Det går knappt att spela. Men jag har haft 3 öppna mål. Och inte suttit någon. Så jag borde leda mer. Men han har haft några bra lägen också faktiskt. Så förhoppningsvis kan vi göra lite mer mål i andra halvlek. Nej. Alltså jag orkar inte. Ja, 1-1, 0 coins. Det är sånt skitmål också, för fan. Gör mål. Nej, det är offside. Ja, lite tidigare så är det mål där. Åh, nu har jag tid. Det är Östra Cup, gå hela vägen då. Gör mål. Ja, han gör självmål. Det är ändå 15k och vi ligger 15k plus igen. Åh, vad tur. Klar. Östra Cups skott borde nog gått in, men den går in ändå. Och Eto'o hade ju satt returen om inte Mascherano hade varit där. Så ja, 15k plus igen, härligt. Det är donk och Eto'o är framme. Snälla, det måste vara rött kort då, man. Herregud. Jajamän, det kommer inte spela så mycket roll eftersom det är bara 3 minuter kvar. Men rött kort, det är också ett bra läge med Eto'o. Satt den i förra avsnittet. Den går mitt på mål. Okej, där är matchen slut. Vi vinner med 2-1 på något sätt i den här konstiga matchen. Men ja, 15k plus. Vilket betyder att vi är på 70k totalt. Det är inte jättemycket, men det räcker för att få bra spelare in i laget. Till ja, för att göra laget komplett helt enkelt. Så jag har 70k från den här episoden. Vilket är helt okej. Vi går in och kollar alternativen. Och på skärmen ser ni nu de två paren jag valt ut. I par 1 har vi Team Season Hutchinson och I Man of the Match Bosingva. Och i par 2 har vi Team Season Topal och Team Season Gönul. Så det är en CM och en högerback alltså i båda paren. För det är de personerna vi har kvar såklart. Så det är ni som väljer och skriver 2 kommentarer nedanför videon. Så det är bara rösta på det paret ni tycker jag ska välja helt enkelt inför slutspelet. Så ja, det var de två paren. Och det var då allt för avsnitt 5. Tack för att du kolla. Och till nästa avsnitt har vi då tagit bort de här 2 silverspelarna och bytt ut dem mot 2 special cards, vilket är nice. Så laget kommer se ganska bra ut, vare sig ett par 1 eller par 2 vinner. Så jag är nöjd. Vi har några guldspelare, men de är faktiskt ganska bra. Så jag är nöjd med det. Men ja, tack för att du kollade på avsnittet. Tryck på gilla-knappen om du är taggad för slutspelet. Och ja, det var allt för mig. Ha det gött. Peace out.